Vad är tredjedelen av? Vi har A där nu. Fem sjundedel. Dividerat med 3 betyder det. Då har vi dividerat med 3. Då har vi 5 hundradel multiplicerat med, det finns ettan där, en tredjedel. Så har vi 5 tjugoendel genom 21. 21 delar kanske heter det. B. A adderat med B. Dividerat med 3. Så har vi A adderat med B. Multiplicerat med en tredjedel. Så har vi A adderat med B genom 3. Eller tredjedelar. C. Vad blir det? 2 tredjedelar. Multiplicerat med A genom B. Dividerat med 3. Så blir det så här. 2A genom 3B. Multiplicerat med, inverterade, en tredjedel. Så har vi 2A genom 9, inte 6. 9B. Sen har vi CD. Så har vi A adderat med B. M1. Ska det vara? A adderat med M. Genom 4. Dividerat med 3. Så har vi A adderat med 1. Genom 4. Multiplicerat med en tredjedel. Så har vi A adderat med 1. Genom 12 eller 12 delar. Jag gjorde fel genom att använda A istället för X. Men det är exakt samma process. Så om ni vill så ändrar ni den till X. Så får ni exakt samma svar som i boken.